på en fisk här precis i precis när jag skulle åka hem. Nu kom det på en kvejte. Det är ganska nära land. Oj, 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 oj. Åh, satan! Känns bra jävla tung, men han drar inte så mycket. Det känns som att det är lite mer tyngd där. Se om vi kan få se en syn på den. Här kommer han. Är det en torsk? Jävlar vilken torsk. Åh satan vilken torsk. Den här torsken är så här. Det var en stor torsk. Jag måste åka hem för det börjar åska.